det gör så att vi tar med oss hundarna in i det område som ska sökas. Och så söker hundarna oftast varannat rum var. Och det är för att de ska hinna vila emellanåt och hinna vila upp sina nosar. Får vi markering så noterar vi det på ett protokoll. Och så går vi vidare. Och vi noterar även om vi inte får markeringar, så vi kan urskilja det vi har sökt. Det är väl i princip det så det går till. Vad är det de reagerar på? Vad är det de känner? De känner doften av vägglöss. Och de går bara på levande löss. De går inte på döda och de går inte på äggsäckarna. Och det är för att vi vill identifiera där det finns levande löss. Så att det finns döda löss är egentligen helt ointressant för både kunden och för oss. För det är ingenting man åtgärdar. Hur reagerar hundarna när de hittar någonting? De reagerar med markering och det är att lägga sig ner. Och ofta så talar hundföraren om de tycker att markeringen är för allmän, så ber de hunden visa mig, säger de. Och då brukar hunden specificera ett specifikt område där de känner doften. Mm. Vill de käka upp lusen eller hur? Nej, de vill inte äta lusen. Deras belöning är att de får leka. De får en leksak när de gör markering. Men hundföraren är väldigt noga med att även belöna dem när de inte markerar, så att de inte blir betingade på att markera för att de ska få sin lek. Utan de får också beröm när de inte markerar. Hur hård träning behövs det för att bli en fullfjädrad sökhund? Det krävs ganska mycket träning. De tränar ju även när hunden är examinerad, så tränar de ju regelbundet för att upprätthålla. Så jag skulle säga att minst ett år ungefär. Men det är nog någonting frågor du ska ställa bättre till våra hundförare. Hur många hundar har ni som ni jobbar med? I dagsläget har vi två hundar och vi har två hundar till på gång som är på väg att bli utexaminerade.